Uppgift 1125 visar att 3/8 är större än en tredjedel. Vad ni kan göra med den här typen av uppgiften är att se till att ni ska förlänga båda så att de har samma nämnaren. Så om jag förlänger 8 med 3 och 3 med 8 och gör jag också likadant med deras täljaren, så har jag 9/24. Och det här är 8/24. Då ser man att 3/8 är större än en tredjedel på grund av 9 är större än 8.